Hej och välkomna tillbaka till med mig Mathias i husgruppen när jag kör igenom den här Warhammer Quest, The Adventure Card Game kampanjen. Vi ser så att den där ligger lite så att man har någonting att lägga overlays över. Förra vändan så körde vi igenom första questen på det här kampanjen som finns i spelet, och vi kommer att gå vidare till nästa. Och den heter Tracing the Toxicant. Och där kommer vi möta en ny sån här Nemesis foe. Och jag läser upp som jag gjorde förra gången här, ni kan ju se. Shump's poisoned waters claimed many lives before the source of the sickness was revealed. But even as the town elders set about purifying the water by drowning the necessary witches and locating youths to introduce the wells, a larger question remains: where did the goblin get his insidious poison? Ja, det verkar ju vara helt rätt att dränka lite häxor och hitta lite salamandra. När man ändå har hittat problemet med det. Men, ja. Jod the rat catcher has a theory, one which is laughed at by the rest of the town. Mutant rat men, he says. I've seen them, skulking in the sewers, working their dark magics. No one else seems to believe Jod, but for some reason you do. You follow his direction to a cavern choked with noxious green smoke. The supply of Grump's poison must be within. Och så att den där ligger. Vi börjar ju fortfarande inte limmat den där ju. Det är det jag skulle göra. På runda 1 här. Och som förra gången så har vi ju våra locations här. Den understa vet vi ju att det är. Den heter Poisonarium. Och det är där onkel bor. Men vi ska se vad i den här första är för någonting. Och det är en gammal goding. Det är Confounding Stairs. Ska vi se så att ni kan se den här också utan att det blinkar för mycket. Där va. Och den känner ni igen. Det är samma som vi hade. Vad var det? Nu tredje på förra va? Tredje location tror jag. Och det betyder att då har vi 2 stycken öppna och 2 stycken i skuggorna här. Och som förra gången här. Nu kommer jag på vad jag glömde. Jag tänkte att jag skulle hämta en tärning också. Men jag pausar alldeles strax för att göra det. Men först så ska vi se. Ironbreaker här utan namn får en råttsvärm mot sig. Och vår krigarpräst får en liten fladdermus. Och sen har vi 2 stycken som ligger dolda. Här. Jag ska hämta den där tärningen. Så där. Det är tur att man spelar Shadowrun. För då har man tillräckligt med 6-sidiga tärningar för att det räcka och bli över. Jag fick det här tipset. Jag tittade på en genomspelning av första questen här. Nu kommer jag inte ihåg vad killen heter som hade den. Men han hade en tärning som han flyttade fram och tillbaka. Vilket såg ut att bli mycket lättare att hålla reda på var man var för någonstans i den här aktiveringen. Eftersom det är inte så enkelt som att alla bara ska göra var sin gång. Men vad är det vi ska göra nu? Så att vi kommer tillbaka in i det. Vi ska utforska de där Confounding Stairs. Det här är i princip en race mot tiden. För att nu är vi inne i den här gröna gasen som kommer ge oss skada varje gång. Så att ju snabbare vi tar oss igenom desto bättre. Och de här första är bara 2 skada. Sen de 2 blåa här är 3 skada och vi måste bränna lite actions. Och den röda är riktigt illa. 4 skada och bränna actions också. Och då kan vi heller inte få tillbaka hälsa. Vi ska se hur det utvecklar sig här. Men vi har Ironbreaker i alla fall som får börja. Och jag tror att det bäst nog är att han börjar helt enkelt att anfalla med sin relentless charge här. You may engage up to 3 enemies. Vi plockar över den där fladdermusen här också.
De där låter vi vara just nu i alla fall. Vi har nämligen 3 tärningar i attack. Och vi får attackera upp till 3. Men vi tar de där 2. Så ser vi vad som händer. Oj då. Här var mycket på de svarta tärningarna. Vi ska se här. Vi har en sån här nemesis-effekt. Och den är på unkel. Either discard one success token. Det har vi inte. Eller become sickened. Or become sickened står det. So during your action apply -1 success. Before your rest action discard this condition. Ja. Han är sickened. Men vi tar, ska se, 1 i skada, men vi har 1 sköld så att det är ingenting där. Sen gör vi också 3 i skada. Och jag tänker nog att den här giant batten är rätt så bra att få bort. Så vi lägger 1 på den och så lägger vi 2 stycken på den där råttsvärmen där. Så bort med batten. Anledningen till att jag vill ha bort den är att den har, jag kan ju visa det. Den understa där. When the party travels, this enemy is not discarded. Så skulle den ta sig tillbaka till skuggorna så följer den ändå med oss. Det var Ironbreaker. Vi går över till handling nummer 2 här borta. Och som ni ser så har jag ändrat till det där. Kanonen som jag sa förra gången att jag trodde jag hade fuskat med. Fuskade jag inte alls med för det var ingen gear card. Det här är ett gear card. Så att jag kommer att behålla den här studded leather. Så att krigarprästen har 2 extra i hälsa nu. Och jag tänker att du ska börja med en explore direkt från början. Vi har inga fiender på oss så att vi slår 2 tärningar. Och en crit. Oj, det här var en bra början. 4 av de där 6. Det är ju riktigt bra. Draw and resolve 1 dungeon card. Warpstone. Här har vi det här specialkortet som man blandar in här. A green crystal lies under a small pile of stones, pulsing as with sickly light. As you draw near you grow weary and wounds suffered long ago begin to ache anew. You become sickened and may exhaust 1 action. If you do not, shuffle this card into the top 3 cards of the dungeon deck. Den här är lite intressant. För att som det står här att när man discardar den här så flyttar man tillbaka den här 2 steg. Jag är inte riktigt redo för den här än. Så att jag kommer att blanda tillbaka den här. Jag kommer inte att bränna någon action, alltså jag kommer bli sickened. Nu är alla sjuka här till höger och vänster. Så 1, 2 och 3. Jag vill ha tillbaka den här nämligen. Ganska snart. Vi ska se. Blanda, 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 blanda. Inte så många kort att blanda, men lite. Så. Så får vi se. Vad var vi? Draw and solve 1 dungeon card. Det var ett guldmynt också så att jag får ta en sån här. A Warhammer. After your attack action you may choose 1 non-nemesis target enemy engage with you. Exhaust that enemy. Den är faktiskt trevlig. Och nu har vi ju så att vi får ha 2 stycken också. Så att vi har 1 studded leather och vi har 1 Warhammer. Choose a hero. That hero claims 1 success token. Ska vi ta det på en gång här. På mig själv på attacken. Och så drar vi ner de där 2 och sen så gör vi flärsylta då. I den bästa världen. För att nu är det dags att gå över hit. Det bästa hade kanske varit att ta en rest här nu. Men jag funderar huruvida det är läge. Det kan vara bättre att köra en explore. Vi kör en explore där. Och då har vi -1 success för den där. Så vi behöver 2 till.
Och det är 2 som vi får, men den där ger ju -1, så att en till kommer upp till 5. Draw one dungeon card. Vill vi inte ha samma här? Jo, Warpstone. Men vi är redan sicken så det kan vi inte bli. Vi får en gear. Jag lägger den där medan jag blandar in det här nedanskortet igen. Det jag fick var ju Gem of Azurian. You may deplete this card before your activation. For up to 2 heroes to become empowered. Den är ju rätt så trevlig faktiskt. Sådär. Och vi går över till 4:e handlingen här. Se var vi kan lägga den där så att den kommer sig ihåg ordentligt. Och den här Soulfire kommer vi att använda och vi kommer att you may engage one enemy är det var på den. Vill vi göra den då? Ja, det vill vi. You may engage one enemy. Off den tror vi. Odious Grump. Vår lilla trevliga vän sen förra gången här. Vi bränner en här för att vi kan ta taget på en additional enemy. Men vi får en extra success och en extra sköld för denna. Plus den här. Det är lite otur att vi fick honom med en gång. Nu har vi 2 stycken sådana här effekter ute som vi egentligen inte vill ha. Och vi är sicken också, får vi inte glömma. Det här var väl hyfsat bra ändå, va? Ska se, vi kommer att ta 2 i skada därifrån. Men härifrån så har vi 1 sköld, 2 sköld. Så att den är bortplockad. Vi har 1 för den här sicken. Vi har 1 för hans där och sen så kommer han att ta 3 i skada. Det var väl rätt så bra ändå faktiskt. Sådär. Och då var sista aktiveringen. Så att vi kommer att gå över hit nu. Och köra en enemy face. Och han har Rat Swarmen på sig. Och de här är advance. Nej, han är redan framme. Och en inflict. Så 1 i skada. På vår Ironbreaker. Här så är det inflict. Det vill säga 2 i skada. Och Prey. Han stannar kvar. De fick mer där i skada. Ironbreaker. Nu ska vi se. En Giant Wolf. Eliten också. Så ska jag säga Lacerate. If this enemy is engaged with you, become bleeding. Den är inte engaged. Prey. Engages heroes with the most wounds. Då kommer den över hit alltså. Och sedan inflict. Så 2 i skada till. Det var ju otrevligt. Därefter så vänder vi upp allihopa igen. Vi går över till location phase. Där har vi 5 av de här 6 vi behöver. Så det är inte så att vi går vidare riktigt än. Och vi går över till runda nummer 2. Och då står det så här. The billowing green smoke bites at your lungs. Every breath is a pain. Distribute 2 wounds among the party. Och jag tänker att Ironbreaker här får ta de 2. Och vi flyttar över facklan hit. Och börjar nästa runda. Det finns inte så mycket att välja på här. Vi kommer att göra en battle prayer. You may exhaust 1 non-nemesis enemy engaged with you. Det är bara den här Giant Wolfen. Rest 1 dice. Eller 1 die. En sköld. Det vill säga ingenting. Choose 1 hero. That hero becomes empowered. Ska vi välja oss själva då kanske? Jag tror det.
ska se, den här sicken ska ju försvinna innan. Ready all your actions. Vi går över till nummer 2 här. Frågan är om vi ska köra en aid. Jag tror att vi vill... vi behöver få bort den där sicken. Den kommer komma tillbaka hela tiden. Så att en rest får det bli. You make just one non-nemesis. Så att råttorna är borta där. Sen har vi 2. Så att tillbaka med 2 stycken här. Och den där sicken försvinner ju redan innan där. 3 här. Det hade varit fint ifall du hade kunnat utforska den där borta nu. Kan jag tycka. Och du har ju inte din redo, så att det blir upp till dig, lilla krigarpräst här, att göra detta. Vi tar en explore action. Vi har också den här som gör att vi får en extra sköld och en extra i success. Så vi får 3. Nu behöver vi bara en till här uppe. Kommer ta en i skada därifrån, eftersom vi hade den där extra skölden här. Och vi exhaustar inte den action. Men vi ska draw and resolve one dungeon card. Jag vet inte hur jag blandar, men tydligen så blandar jag väldigt dåligt. Men jag tror att det här är ändå värt att kasta. För den här kommer vi blanda in när vi går vidare. För då kan vi få tillbaka ett steg där i alla fall. Så att jag kastar undan. Vilken tar vi? Path of Redemption, den explore actionen. Vi bränner den ändå. Och jag become sickened. Precis som tidigare med naturligtvis. Men jag får en G-card. Jag ska se ifall det kommer något bättre. Helm. Before your action you may discard one success to roll one few enemy dice. Limit 1. Nej, den tror jag inte att vi tar. Vi går över hit. Och Ironbreaker, han har bara en kvar. Och han har en aid action. Med en vit tärning, och det kommer att bli aid här borta. Det är inte så mycket att be för. Jag kommer inte att plocka över någon heller. 2 successes till och med. Du kommer behöva göra mycket skada nästa gång, tänker jag. The target hero may ready one action. Nu får vi tillbaka den där. Och ready all of your actions. Sådär. Vi ska se här nu. När det skadade den så minskade den här ner till 1 igen. Nu är det enemies. Och vi börjar här med Odious Grump som kommer att ge oss 2 i skada. The Bast. Och sen Prey, han kommer ligga kvar här. De andra är brända redan, så att vi gör på följande sätt. Därefter så går vi över till den här Confounding Stairs som vi nu har utforskat. Och tog jag bort en progress från den där förra gången. Jag hade en över, tror jag, på det. Jag tror inte jag har fuskat i slutändan ändå. Vi ska se vad nästa location blir. Lost Dwarven Forge. Jag vill se så att ni ser den här också ordentligt. Där någonstans. Så.
Even after untold centuries, the forge still glows with heat. Tools lie at hand where the owners left them. At the end of the location phase, one hero may suffer one wound to claim one success token. Vi behöver 9 stycken för att gå vidare därifrån. Och här har vi då 3 stycken som är öppna. Det kommer att göra ont. För att vi kommer att behöva ha 3 stycken här på denna. Det kommer en Elite Goblin Warrior. Det kommer en här. Sen ska jag kolla upp bara här. För att när jag inte kan lägga på en fiende här så kommer nästa att gå tillbaka till skuggorna, vet jag. Men frågan är hur mycket. Jag tror att det är 2 i skada jag tar nämligen. Så här är det att det jag drar här nu, så mycket skada som den här gör kommer jag att ta. 2. Det här är inte bra här i början. Sen har vi en till skuggorna. Sen kommer vi till Paraface som då är nästa. Och Ironbreaker får ta allting. Och vi flyttar över ledarpinnen hit. Nu måste vi verkligen börja rensa här. Riktigt mycket. Och det är frågan hur vi gör detta lättast och bäst. Någon av dem måste ju gå över här i alla fall. Frågan är om inte Goblin Warrior här är den lättaste att ha ihjäl just nu. Om jag får en massa extra i skada på något vänster. Ja, vi gör som så att vi börjar med en Relentless Charge här. Vi drar över den här och vi slår på alla 3 fienderna. Nu ska vi rulla alla tärningarna här. Då ska vi se. Så här ser det ut. Vi säger att den här Goblin Warrior kommer att göra skada. Där får vi en success token. Och en sköld till. 2 sköldar tar bort den där. Sen har vi 3-4 i skada att distribuera. Och ska vi låta råttorna vara kvar där, tror jag. Så tar vi bort de här 2. För 4 i skada. Och det var allt. Vi går över hit. Och du är fortfarande second, så du har ju liksom en färre success. Men vi dänger på med attacken här också. Jag kommer inte att engagea någon mer. För jag vill inte ha fler tärningar mot mig. Det räcker med det jag har. Jag tar och bränner av den här Sigmas Light Aiden för att få ytterligare en attack och en sköld och kunna slå på de här båda 2. Vi ska se vad det gör. Oj. Då ska vi se. Först och främst, jag har 2 sköldar. Den här kommer att... Vi tar den där. 2 sköldar, vi tar bort den helt. Men sen kommer den här. Distributor among the party. Då får vi börja med att ge Ironbreaker här 2 stycken. Nästa är discard 1 success token och become second. Han är redan second, så det spelar inte stor roll. Sen hade vi en extra härifrån. Som success som tas bort av second där. Så att det är det här vi har att leka med. Jag behöver 4 för att ta bort Odious Grump. Och det är precis det jag kan göra. Eller så har jag ihjäl den här Giant Wolfen. Jag får bort en av dem. Frågan är vilken som är bäst. Jag tror att den här är bäst, för den har ju sin Nemesis-effekt. Så att vi har ihjäl Odious Grump. Och kvar efter det krävs 4, så har jag en. Men han har en i sköld. För det. Men sen har jag min Warhammer. Som gör att jag får ta exhausta en efter det. Du behöver verkligen vila nu. Så. Men vi går över hit igen. För nu tror jag att det snart är dags
för lite mer exploring här. Vi ska se, när vi travelade, svengelskan är stark idag, så ska vi faktiskt blanda in den här warpstonen igen. Ska vi se ifall vi kan dra den för, vad blir det, 4:e eller 5:e gången. Oops. Så. Två vita tärningar och en svart, och så utforskar vi det. Ja, det här blev ju ganska totalt värdelöst. Ibland skulle man vilja ha lite omslag, eller så skulle jag ha använt aid innan. 2 sköldar gör ingenting, och den här gör att vi kommer att become sickened istället. Sen vi får dra ett kort här i alla fall. Det var något annat. Perilous path. The ground is unsteady, ready to give away any moment. It appears to lead towards the way out, however. You may add 2 progress to the location if you do roll 1 enemy die on a hit, suffer 1 wound and become bleeding. Kan det vara värt det just nu? Vad gör bleeding? Då måste vi vänta på att du tar en aid. Nej, jag tror inte att det riktigt är värt det så. Men vi ska se, either resolve that card or exhaust an action to place on the bottom of the dungeon deck. Om jag tar den rest actionen så lägger vi den längst ner och drar ett nytt istället. Ancient altar. Stumble across a small but beautiful altar to some long forgotten god. His disciples no doubt abandoned this quite some time ago, but it's possible he's still listening. It makes out 1 action to become empowered. Jag har ingen action att bränna tyvärr. Den brände jag den sista där. Så den blev ingenting. Var same på det. Och vi går över hit. Vi behöver köra den här Explorern. Helt klart. Du är ju redan sicken, så du kan ju ta den där warpstonen om du skulle vilja det. Då ska vi se. Där ja. 2-3 lägger vi på. 1 dungeon card ska vi se. Nej. Cool waters. You wouldn't have expected to find a spring here of all places, but the water is clean and refreshing. You may either recover 2 wounds or ready 1 action. Jag tror att jag vill bli av med 2 skador. Jag tror att det är mer värt i nuläget här. Choose 1 hero. That hero claims 1 success token. Vad lägger vi det på nu då? Jag var sicken förresten. Vad lägger vi den på? Ska vi lägga den på? Ja, det behöver vi utforska. Du får lägga den på din egen utforskning där. Så. Och då är vi tillbaka till början här, och det är enemy face. Och råttorna här kommer att anfalla. Advance och inflict. Härifrån. Jag chansar på att vi aktiverar den här. Då ska vi se. Retreat, inflict. Ja, det är strunt samma. Vi kommer att ta 2 i skada. Den här kommer att göra en disease. If the enemy is engaged with you becomes sickened. Jag skulle läst det här innan. Och advance. Den gör nämligen ingen skada. Det hade varit bättre det. Att flytta över lite där. Men sånt är livet. Location phase. May suffer 1 wound to claim 1 success. Jag tror att vi gör det här borta. Och vi måste få upp på den Explorern.
Peril. 2 i skada till. Vi drar upp den där. Då är vi på 9 på bägge sidorna. Och vi flyttar över facklan hit. De här ska ju komma upp igen. Sådär. Krigarprästen. Ska du anfalla eller ska du ta och be lite? Jag tror att du får be. You may exhaust one non-nemesis enemy will engage with you. Fine. Rest. 1. 2. -1. Nej förresten, vi tog en rest. Då ska den försvinna ju. Haha! Den där glömmer jag hela tiden med. Before your rest action you may exhaust another action card to apply one success. Jag exhaustar den för att få ytterligare en bort. Därför att den här vänder ju ändå nämligen upp allting. Men vi ska ha en empowered någonstans. Jag tror att du får själv bli empowered. Och vi flyttar över hit. Du har bara en handling kvar här och det är Aid Shield Wall. 1 tärning och 2 svarta mot dig. Ska vi se. Och vi är sicken så vi tar bort 1. Det blir alltså ingenting och den kommer göra 2 i skada. Nu är rollerna ombytta här. Nu är det du som börjar ta lite mer skada här borta. The target hero may ready one action, det är inte så valt, och ready all your actions. Så. Hit. Och kör en Path of the Redemption Explorer här. Vi tar 2 tärningar. Och vi har en extra. Så 2, 3 får vi på den här. Draw and resolve one dungeon card. Nu borde ju den här komma upp då. The Warpstone, ja. Så att vi tar, ska vi säga, second blir vi. Och jag tror att vi bränner bort. Den där är ju bra att ha vidare om det skulle vara som så att han misslyckas, eller? Ja, vi tar Aiden. Där. Och vi kastar bort den. För nu är det läge. För nu är det helt klart 2 steg att flytta ner dem där. Och den här empowered försvinner. Vilket gör att vi inte bränner av den där. Kom över hit. Och du får också göra en explorer. 2 vita. Vi har den här. Så 1, 2, 3, 4 är det som behövs. Nu ska vi se. 1, 2, 3, 4. Ja, vi kommer upp till 9. Var det värt att ta den där skadan för att få en på. Men du kommer att ta 2 i skada till. Som är uppe i 13, halvvägs död. Draw one dungeon card. Nu är vi ju på helt outforskat. Font of Flame. Every few seconds a bright flame belches from the floor in the center of its room. The heat is unbearable. You may suffer one wound. If you do, an enemy engaged with you also suffers one wound. Nu ska vi säga, du ska ha en gear card förresten för förra och du ska få en här sen också. Då kan jag ju faktiskt ha ihjäl. För en skada så har jag ihjäl någonting som ändå kommer att göra en skada på mig sen. Så att det blir ett nollsummespel. Men jag tror att på tid och längd så är vi ju, har vi ju det bättre utifrån det så. Vi ska se det här utrustningskortet här. En full plate.
Apply +6 to your health value. After another hero aids you, you cannot ready an action unless that hero discards 1 success token. Jag tror att den där är bättre faktiskt. Och du får ju ta en också. Så frågan är ifall du ska välja att ta den här full platen istället. Är det värt det? För att få 6 extra hälsa istället för den där skölden, tror jag. Eller är den? Ja, vi gör så. Vi kastar skölden och tar full platen där istället. Och den där är ju bränd. Och det betyder att det var sista som hände i den här rundan för oss. Vi kommer gå över till enemy face. Och här börjar vi. Och det är Night Goblin Archer som kommer skjuta 2 gånger. Precis som förra gången. Och över hit. Vi blir second. Är vi redan. Och advance. Räknade jag med den second här innan? När jag gjorde den här. Det gjorde jag inte. Skit. Och skit. För att nu är vi i 8 och inte 9. Ja. Så vi kommer inte att gå vidare den här gången. Vi kommer hit. 2 i skada får gå hit den här gången. Och facklan flyttas. Tänkte jag att det här, nu hade vi det. Men det är en liten fuling där som behövs till. Då måste du ta en handling sen för att engagea någonting och slå ihjäl den. Men jag tror att du behöver göra en rest nu för att bli av med second här. Exhaust 1 non-nemesis, japp. Sen är det 2 tärningar, inte den. Den är också vit. Ska vi se. Hej och hå. 1, 2 lägger vi till här istället. Där ja. Så här ska det låta. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vi tar bort 6 stycken på 2 tärningar. Den där försvinner ju innan så att den var ju inte detta. Nu är ju du up and running igen. Tillsammans med din full plate så har du ju 32 i hälsa. Det är ju skitbra. Vi går över hit. Och vad gör du för någon då? Ska du ta och slå med din Soulfire här. Så vi ha ihjäl denna. Så nästa vända köra den där. Vi drar över den golen här. Vi engagear den också. Och vi bränner. Nej, det kan jag inte göra. Om jag vill ha kvar den Explorern så att jag klarar av den. För den här är ju borta. Jag kanske måste börja med en Explorer. Eller ska jag bara slå på den? Men det är ju en extra success där. Jag behöver gå från till 4. Det är ju inte garanterat precis. Nej, jag måste göra en Explorer. Så att vi kommer förbi den där. Vi ska se. Explorer. Ja, nu har vi den i alla fall. Även ifall vi är second. Vi kommer ta 2 skada. Ja. Den här är utforskad i alla fall. Men 2 i skada får vi. Draw and solve a dungeon card. A little nudge event
A stolen column appears ready to fall at the slightest provocation. Perhaps you can use this to advantage. You may exhaust one action to choose one enemy in the shadows. That enemy suffers 2 wounds. Jo tack. Jag bränner attacken för att ge 2 skada till The Night Goblin. Bye bye. Choose one hero. That hero claims 1 success token. Vilken ska vi ge det på? Då ska vi ta den till oss själva på rest här. Så att du får tillbaka lite hälsa. För nu är vi ju framme där. Och du skulle kunna bara ta och försöka dra till dig den och slå skiten ur den. Skulle du då behöva ha den mer? Du behöver ju ha tillbaka lite mer hälsa, va? Nej. Du får den där. Så, nu har vi bestämt. Så, nu är det din tur. Relentless charge. You may engage up to 3 enemies. Vi drar över den Giant Wolfen till våran sida här. Vi slår på båda 2. Vi lägger till den här. 3 tärningar och 1 svart. Ja, grattis. De här 2 tar ju ut varandra. 2 i skada. Vi har ihjäl golen i alla fall. Och ingenting mer. Så. Därefter så går vi över hit. Kanske skulle ha lämnat kvar den här borta egentligen. För jag ser ju det att den blir ju exhaustad. Men vi hade chansen att ha ihjäl den. Och jag kan inte exhausta another action. Men sicken försvinner. Och vi får slå 1 tärning. 1 hälsa tillbaka. Choose one hero, that hero becomes empowered. Vem behöver bli empowered inför nästa gång? Du kommer ha alla dina actions redo så att du får bli det. Ready all of your actions. Du kommer nämligen behöva aida över här, ser jag nu sen. Därför att den här Giant Wolfen är i tur och han kommer att köra en lacerate, vilket gör att du börjar blöda. Pray, nu ska vi se. 9, 10, 11. Den kommer gå över här. Och inflict 2 i skada. Och så nu är det så med det. Location, location, location. Lost Iron Forge är inte någonting mer och det finns ingenting mer där så att vi kommer att gå vidare till Treasure Vault. Det ser så att ni också ser det. This room is filled with piles of treasure gleaming in the torchlight. Several creatures stand guard over it. At the end of the location phase, the party leader may claim 1 gear card. If he does, he spawns 1 enemy. Limit once per quest. 3 fiender kommer. Och vi ska se. 1. 2. Där kommer en Gutter Runner. Det var inte de som hade någon specialare. Och 3. Jezeel Team. When revealed, place this enemy in the shadows. Det var de jag väntade på. Och vi ska ha 1. Varför la jag den där uppe? Där ska den ligga. 1 i skuggorna. Så hörni. Tänkte jag att vi ska flytta fram den här med. Och 2 i skada. Fortsätter vi där. Vi reste också så att vi ska hitta den här warpstonen. Den ska ju in tillsammans med de 3 översta. Nu har jag lagt den ovanpå de flesta gångerna och längst ner 1 gång. Nu får vi se vad som kommer nu. Nu kan vi behöva förflytta ner den där igen. Och
Den går över dit. Och det här tänker jag att det är ett ganska bra läge att bryta. Så ni är välkomna tillbaka i nästa video. Ha det gott och på återseende.